prova någonting jag aldrig har provat. Jag har aldrig varit här innan. Eller jo, det har jag. Innan de byggde den nya vägen till Vetlanda så körde man här igenom. Men jag har aldrig kört lastbil här. Jag fick en ny koordinat för en liten stund sen. Ska åka och ställa ut burkar på ett ställe. Jag har ingen aning om hur det ser ut och Jonas Huggen har inte varit här och kollat heller. Så jag ska helt enkelt chansa och ta med mig vagnen in. Jag har försökt att kolla lite på kartan och det är mängder med vägar där ute så det på något sätt går det ju att komma ut igen om den skulle gå att vända. Det är alldeles säkert. Känner mig lite modig idag som sagt. Annars har jag aldrig dragit med vagnen in utan att veta om det går eller inte. Men ja. Det löser sig alltid på något sätt. I värsta fall så får jag väl hoppas att assistanskåren har en helikopter så de kan komma och lyfta upp mig och vända mig 180 grader och sätta ner mig igen. Mycket värre än så kan det ju inte vara.
jag ser ska jag nog stanna, dock inte i en kurva för det är lite dumt. Sen är koordinaten ganska nära här borta. Här ska det vara en väg ner till höger och det var där jag hoppades jag skulle rangera, men det kanske är lite dumt.
Ja, det gick ju bra det där. Ska vi bara hitta något ställe och vända på också.
Thank you.